vi. Men jag kan inte ha det. Jag var ju fin med mina. Det är liksom så fyrigt. Ja, då var det nog en aspekt. Kom med ner. Ni går fram och tillbaka. Jo, vi gör det. Jo, hej. Kom med ner, Rune. Va? Kom med ner till på båtarna. Jo, sen. Jo. Hej, hej. Nej, vet du. Det här är lånehund, det kanske är Ja, just det. Ja, precis. Ja, ja. Välkommen tillbaka. Hej, Ingela. Hej, hej. Trodde de har ju det? De vet precis vilken ficka det var. Ja, du tror att det finns en ficka. Men det här är faktiskt ingenting. Men man vet aldrig. Men man vet aldrig. För det är hälsningar från Susanna Tober. Men det var därför vi fick idén att lägga, för att det är vi som ett vårt stort. Det passar ganska bra när man kommer från sjön. Vad är han? Är han inte på vikin där? Hur ser man det där? Det. Ja, jag vet. Ja, bara det ekor eller vad var det? Nej, jag bygger på färgen. Jag vet inte på färgen. Det är nya. Det men nu var det i natten, det var så hela staden så kommer in med det där med Nu ska YouTube-mannen utföra ett livsfarligt konststycke. Watch out!